Tjena. Ja, som ni märkte så la jag aldrig upp någon film igår. Och det var väl för att jag inte hade någonting att säga egentligen. Och sen så tittar vi på den här Exit som ligger på SVT om norska svinen. En riktigt vidrig serie. Men samtidigt lite intressant också. Så, men ja, idag har jag varit på återbesök nummer 2. Och det gick ganska bra faktiskt. Alla värden har ju stigit ännu mera. Så att det verkar gå åt rätt håll i varje fall. Jag själv har blivit lite piggare också, tycker jag väl. Så pass pigg så vi drog iväg med tattatermosen. Och hamnade i Strängnäs den här gången. Vi skulle åka mot Östhammar, men det är ju så jävla mycket fästingar där. Så det törs inte jag åka. Jag lär ju ta om alla barnsprutor igen. Och ja, det är väl inte så mycket mer att säga. Mer än att nu hade jag sin jävla tur så att jag hade en syster som passade i matchning. Men annars så tycker jag att ni som har åldern inne ska gå med i Tobias-registret. Och ni som inte har åldern inne, ni kan fan bidra med en swish dit. För de tar emot swish, vet jag. Jag kommer starta en insamling där så småningom. Men tobiasregistret.se, det är grejer det. Ha det bra, hej!